Om moet je bigger wees, ne? Like... Ja. Det blir... Det är film, ja. Film is leuk, hè? Tjej. Saker och shit. Fine. What? Ska jag bort resten? Okej, good job, okej. Han ångade på i luggen alltså. Åh! Jag har glömt det, va? Det är så mycket. Fuck! Jag säger ju. I vem med tapp. Shit, man liv. Ja? Är vi klara? Är vi klara? Jag känner mig med. Jag tror det värsta samspel. Nej, det är bara cat. Falcon. Jag måste upp. Fucking Falcon out! Du måste störa bullen. Oh my god, stäcka! Where's the ring? What? Det är för Jukki. Gå sappa man det. Jag ska räkna. Spela det som sagt. It ger matcher. Åh, shit, så sant det. Oops! Fuck, jag tog snodan! Oh shit! Where did they go? Nej, det var awesome som lätt ut där. What the fuck? Link. Oh! Han har någon loop-change. Fuck you free! Oh, come on! Var det en döje? Nej, toppa en månad nu. Ett dag ju. Det är nog jättejävligt. Jag är inte förstått. Oh shit! Lägger in en bomb på det. Det vet man kan halta på is. Oh shit! Ja. Vi kan halta. Så satisfying. Vi kände med det. Jag började till med Charleston. Åh nej! Nej! Bra var det jag. Stöt på min charger, ja. Kan det släppa väskan på please? Den kan! Stäng honom! Stäng honom! Oh no! Shit! Fucker shit! Akkurat! Fucking Mario! Bara fick jag tycker det. Gå så är det man täcker på någon. Nej. Sätt det där. Ja, okej, vi är screwed.
Varsågod. Inte hoppa! Oj! Oh! Tuffax går vi. Det är snällt. Shit! Man flintar med din fucking färg! Stöja. Det var det. No! Knappt se hur en rack med. Han tänkte snabbt och inte mer. Au. Jag hade kring kött. Är det det kan dö? Åh, Thomas ska släppa undan här. Jag kastar den, ett lapp bara. Och de har rätt med! Wow! Ja, det är så 9%. Oh, come on! Such a fucking right. Oh, shit! Jag tror så han får ju från den alltså. Fuck you! Jag var inte kul. Nej, don't leave me with him! Bitch! Fuck you, man. Oh shit! Alltså. Har du hört allt om dig? Go away! Så heter det kombo, men vet inte. Take that, man! Touch me! Det var flickmanet. Så fucking sex. Kittlet är det bästa uppkölet. Bomber dit! Oh! Vi teabaggade hjärnorna. Falcon to sticka den där. Okej, igen! Oh shit! Åh, det var gott kallt. Vi kanske slår av det där. Shut up, fucking awesome. Jag ska köpa han till. Marvin, jag Ja, det här är inte sjukt. Mario knusning sånt där. Nej, vi måste inte sätta så sista avsnitt där. Vi ska köra. Mario knusning sånt där. Är det shit? Is det ena för en? Socka. Det är inte det, men det är shit. Jag tar det place down. Jag var där. German jumper all on me. Oh shit! No! Mario's return there. What happened? Bättre det. Jag stört nu. Ge också mig honom! Okej! Basketball! Klarar jag på mig. Men det är inte så. Du ska inte tacka Voyager med. Mario får svart.
Nej, inte bara. Åh, det är inte det där. Ah! Bitches! Ah, come on! Ah! Mario? Tog lunch sila det. Nej, gå igen. Eller. Jag träffar nu när vi... Oh shit, du fort med det där. What the fuck? Ah! Säg det till? Punch! Jack Knox va? Nej, inte glad, han är Sant! bara så vet du. Shit! I dare you att vinna med freaking Yoshi. Okej, han är så dubbelt fucking tjock. Säg inte sådär! Nej, shit. Så är det slut med det. Fan! Last toys. What the fuck? Jag vet inte så mycket längre. Holy shit!